Den här videon är sponsrad av NordVPN. Mer om det senare. Hej och välkomna till första intrycket. Och idag är det dags att kolla på era filmer. Ni har skickat in så jävla många filmer. Vi har fått till vår Facebook-sida, vår Instagram, på YouTube, på den här videon vi la upp, till våra privata Instagram-konton också. Jag har fått på min mail. Ja, och till vår gemensamma mail också. Ja. Så att vi får kolla igenom allt vi har på internet, va? Vi borde kanske specificerat ett ställe där folk skulle skicka det. men det är vårt egna misstag som vi får ta tag i. Ja. Vi kan ju till och med få ett grej till postboxen, alltså. Att folk har skickat DVD och sånt. Det kan vi faktiskt få. Men vi börjar väl på Facebook då, va? Romeo och Juliet, episka version. Jag går snabbt för jag är arg på dig. guld direkt. Made with Viva Video också. Ja. Kvalitetsstämpel direkt där, alltså. Mm. Hej då, Romeo. Jag spottar. Shit, alltså. Det var ju verkligen det här som Shakespeare föreställde sig. Skrivna pjäsen, alltså. Tänkte, någon gång kommer någon göra en episk version. Åh, oh, Julia, vi måste gifta oss. Vi måste... Ja, det är fan den vackraste ljud jag har sett, alltså. Och vilken inlevelse där. Man kände verkligen kärleken flöda, ja. Liksom. Ja, nu har jag skickat lite brev till honom. Det står att jag ska låtsas ta självmord genom att ta en sandbok. Bara en förklarande. Precis. Nu är det här jag ska göra, okej. Okay. Julia, är du död? Alltså, du rör ju på sig. Ja. Nej, jag är i tårar, alltså. Vilken tragedi. Alltså, herregud. Fan, vad skönt att alla dog. Kan vi ha vänner igen? Fan, men gud. Det var det. Det där var verkligen den episka versionen, om man säger så här. Och filmerna kommer vara så här bara. Det finns inget jag klarar på då. Mm. Den förbannade graven går vidare nu då. Bara skaka kameran här i början. Mm. Ser verkligen hur förbannad graven är. Åh, oh, nej, den var så jävla förbannad som dog. Den här cyborg. Eller kanske ska vara förbannade som att det är en förbannelse på den. Jaja. Ja, alltså, vad ska du? Ja. Kunde du på riktigt att det var? Nej, jag vet inte. Det var så jävla förbannad. Ja, men jag vet inte vad jag trodde. Alltså, jag vet inte vad jag... Alltså, fucking Avicii. Passande soundtrack där. Ja, vad det? Min vän dog. Ja. Trevligt att träffas. Jag måste hjälpa mig skyddsdräkt. Jävlar, vilket hemmabygge det var ju. Men kan du sätta in DNA i någon tidsmaskin eller något? Rafflande står det detta, alltså. Lite. Va? Han bara, ja, det är klart att jag kan sätta in den i en tidsmaskin. Ja, den som står här liksom. Uff, den effekten nu. Men det var nästan så att jag så. Oj. Nu tar han bort sig själv. Och då fanns han aldrig där till att börja med. Det är en logisk paradox. Universum sprängs. Och sen Harry Potter. Ja, men den var riktigt bra. Men jag gillar verkligen den klassiska repliken. Kan du sätta in mitt DNA i en tidsmaskin eller något? Eller något. Okej, från samma skapare tror jag. Äkta vara. Mm-hmm. No Marathon 2013. Så det var då ett år efter denna. Ja, sjuka 3D-effekter alltså. Ooh. Team Power Productions. Detta är Malte. Han tycker om allt som är äkta. Det känns som att den här är sämre filmad än... Men visst, det var skrev att det var filmat med en laptopkamera. Så då har de alltså stått med en laptop och filmat detta. Det var ett roligt och ospecifikt klipp. Men vet ni vad som inte är roligt? Att bli hackad eller att få sina lösenord stulna av någon jävel från Ryssland. Så vill ni skydda er, skaffa NordVPNs cybersäkerhetspaket. Med NordVPN så blir allt du gör på nätet krypterat. Det gör det svårare för andra att komma åt dina lösenord och kortuppgifter eller se vad du gör på internet.
Dessutom får du just nu en stor rabatt på hela deras cybersäkerhetspaket plus en månad gratis för cirka 60 spänn i månaden när du skaffar en 2-års prenumeration. Förutom NordVPN får du då 1 TB krypterad molnlagring med NordLocker och lösenordtjänsten NordPass som skyddar dina lösenord. Så gå in på nordvpn.com/montefianton och använd kupongkoden Montefianton. Är du inte nöjd så kan du få pengarna tillbaka i upp till 30 dagar. Nu tillbaka till videon. Ja, det var ju för jävla goa det så här. Vad gör du? Har du köpt upp det? Nu är paprika i smyg igen. Nej! Jag hörde bokstavligt att han inte ätit en år, han sa det. Har du köpt paprika i smyg nu igen? Var det det han sa? Det är paprika i smyg. Det var det. Han köpte paprika i smyg igen. Den jävla ungen ska inte köpa paprika när vi inte ser på liksom. Jag ska minsamt sätta dit dem. Jag vill inte ha sån här mat länge till. Jag vill äta ekologisk mat. Okej. Ransonera. Ransonera maten till sina barn. Det hade bara filmat en vanlig vardag hemma hos dem liksom. Du får bara 4 kött på en dag. Och inga ekologiska... Ingen ekologisk paprika i det här huset. Jag vill inte ha den här icke-ekologiska maten. Ät din mat och gå och lägg dig. Står där och väntar på din tur. Ta maten som bara överdag. Jävla rebell. Va? Vänta, va? Vad fan hände det? Va? Alltså han blir en ekologisk superhjälte och dödar sina vänner. Ja. Låt naturen vara sig själv så kan du också vara det. Sen bara hör man inte det sista. Hoppas de vann tävlingen alltså. Det där var ju guldmaterial. Kör vi nästa. Julstölden. Jo. Ah, julen. Den mest magiska tiden på året. Nu ser jag det. Tiden på året. De fejkade flammorna. Tant Blomqvist förbereder julen genom att baka pepparkakor. Sinnessjuka insolen där. Är det här så här lärarna på någon skola eller? Typ? Jaha, det är ju Pelle. Han brukar inte göra så här ju. Han brukar inte sno grejer liksom. Nej, han är ju vår mattelärare egentligen. Det är därför det här är roligt. Det är lite den vibe man har. Mm. Snodde han all julstämningen här alltså. Mm. Nej, det är inte bra. Snart julledigt. Vänta, ska det här typ vara... Ja, det kommer Sari Karlsson. Ja, det ska polisen. Jag vet inte, han är på skolan. Eller vad? Ja. Sitter där och pratar högt för sig själv på lektionen bara. Åh, vad skönt, snart julledigt. 2 timmar. Kalle, vi har prov. Ja, jag tar med Gustav. Åh, julbakar du? Ja, jag är glad att han tog med Gustav. Ja. Det var... Ny favoritkarta. Varför är han så jävla stel? Det skulle väl vara att han var glad för att se baket där också. Åh, vad gött! Åh, jag slår. Han är ju den bästa hittills. Ja, jo. Han har bara slått igen rummet där. Okay. Ja. Ja, för det här är ju hemma hos någon. Man har såna, såna dörrar. Ja. Verkligen. Och en projektor i taket han var hemma bara sådär. Mm. Bra, har inte du varit hemma hos någon gång bara så det är så det ser ut i hem. Ja, okej. Okay. Det är så. Mm. Nej, jag har aldrig varit hemma hos någon. Nej. Någonsin. Jag märker det. Ja. Han ville bara ha lite julstämning. Hon ska fylla skrattet och kopplat in jävla kran. Okej, okay, Gustav. Jag kommer fram till att ha 4 huvudmisstänkta. Ja, det är ju Niklas ju. Jag slår bara, det är säkert lärare på skolan. Så det är bara, ja, det är klart Niklas som gjort det. Ja. Alla vet ju vad den jäveln är. Liksom. Ja. Ossian Kubov, 3-barnspappa. 3-barnspappa. Han är typ 12 år gammal. Det är liksom. Ja. Nej, han Walton Goggins. Va? Skådespelare. Han är med i Justified. Ja. Det är väldigt likt faktiskt. Tänker man komma med sen. De har fått in honom. Du måste kolla hans IMDb sen och se om julstölden är med. Julstölden. Deep State, Six, Ant-Man and Wasp. Men ingen julstöld. Ja, det tyckte jag dåligt av att han inte ville vara med i kredit. Ja. Malin! Vad måste jag vara med i den här jävla filmen ni ska göra? Vi har nämligen anledning till att tro att du kan vara tjuven. Nej! Vad är det för inlevelse? Tid är tara!
Känns som att det är många sådana internskepp man missar liksom. Mm. Där är han ju. Nej, Walton Goggins. Han var inte lika lik här alltså. Nej, inte riktigt. Ja, så här tänker jag då att han ska leta igenom sin mobil i realtid. Och det tar ja, kanske 10 minuter för honom att hitta den här. Det känns som att detta är också en sån skuldgrej. Bara, han är inte så bra på det här med tekniken. Det tar inte så lång tid han ska visa någonting. Kan vara så, kan vara så. Ska du med sig teplan, Gustav? Självklart väl! Ofta det alltså. Finns en sån jävla remix på den låten, herregud. Det är klart, det är klart. Ja, ja, det är i och för sig. Fan, vi gör en Hardstyle-remix på Staffan von Hardstyle-lägen. Vad vet du om granstölden igår kväll? Va? Vilken gran? Vad menar du? Gra? Va? Det där var 100 tagningen och bara, ja, vi... Det får väl gå. Det var bra. Vi måste veta vad du har sett. Du har sett något. När då? Starksin, mycket starksin. Verkligen. Sovit, hur länge har man fått det? Var kom han nu på? Han sitter också och gråter, what the fuck. Det är inget ljud. Vad är det som händer? Katastrof. Det är han som är lärare i tjuvkunskap. Jag borde ju fattat att det var han. Nej, ja, men så kommer han här, snyggt, snyggt. Ja. Det där som skuggan av kameran också. Bra jobbat, boys. Jag vill ju bara ha lite julmys. Jag tror du ska vara slut här. Men på min gran! Så, alla de brottsmisstänkta här nu. Nej, förlåt för att vi misstänkte er. Tänk, Alberto, att du inte skulle behöva fira jul ensam i källaren. Jag har ju gjort det de senaste 20 åren, så att det... Kom Karlsson då. Kom Karlsson så går vi. Okej, det går vi vidare. Alexandra Gabrielsson. Ja, har skickat in en konstig jul i jultema här också. Ja. Filmades när de var typ 5 år gamla eller någonting. Det är samma story igen. Ja. Kommer in samma snubbe igen. Precis. Det är alltid han. Nej, var är julgranen? Oh, nej. Vi smakade maten gott. Det var gott. Va? Väldigt realistiskt skägg här också. Mm. Ja, alltså, vi är den första som ser den. Ah, en view nu alltså. Vilken ära. Det är för äkta. Precis. Det är någon som har tagit granen på riktigt. Ja, vi måste göra det så det blir liksom genuint skådespel. Så det blir inga julklappar, det blir ingen... Dricker lite blod. Som man gör på julen. Blodet från sina fiender liksom. Nej, nu får det vara nog, Harald. Harald. Ut härifrån, din snåljåp. Och sen stänger av kameran. I bild också. Ja, det var ett lyckligt slut ändå när de slängde ut Harald. Yeah. Den onda karaktären i storyn. Det är typ slut. Yeah. Okej, okay, var det hon hette? Gullan. Gullan ju, ja. Harald också. Var det samma? Var det samma? Va? Det fattar inte jag. Jag gillar också att det där är noll kontext här. Här, yeah. Här är bara länken. Det är allt ni behöver. Ja. Kortfilm som jag och min vän gjorde i 6:e klass. Väldigt konstig plott. Karaktärsförvirring och copyrightmusik. Ja, får vara försiktig med det. Hej, hej. Wow, wow. Johan, vart är Johansson? Va? Vad var det som hände? Vad är det som händer? Det var som att hon öppnade dörren och någonting luktade illa. Och sen så... Vad är du? iMovie. Nu snackar vi. Vad är det? Nu ska vi prata jobb. Vad händer där? Jag har sett mig vid det här skruvstädet. Kan du hantera ett skruvstäd? Då har du jobbet alltså. Sa du just hypnotisera? Jag tror jag har ett jobb för dig. Skräckstig på det. Det är ju det läskiga som kan hända. Jag tror jag har ett jobb till dig. Åh oh, nej! Skulle du vilja jobba på Top Secret AB? Fan, det är nästan lika bra som tal. De är så egentligen. Top Secret AB. Ja. Så jävla jävla jävla. Top Secret. Ja. Så
jävla tungt. Nej, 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 när som helst. Vilka stunts också, det är helt sjukt. Hon kunde tydligen inte så här, vara en spion. Hon var typ skitdålig på allt sånt. Hon bara... Så varför fick hon då jobbet på Top Secret AB om hon inte ens kunde? Det är precis den vi söker. Du är värdelös på allt. Det är jag som är våffla. Odödlig replik. Jag kan hypnotisera folk. Jag ska ta det första grejen som såhär. Beskriv dig själv. Jag kan hypnotisera folk. Ja, det är lampa så ringer. Telefon. Det var därför de har tagit loss den från lampan. Idag stank ju hennes andetäkt av hon där snilla. Vad är det voice? Var det plötsligt också det? Stoppa Dr. Ulrik från att spränga kungahuset. Nu kör vi! Okej. Klippet där bara, nej, vi kan ju faktiskt inte köra på riktigt. Nej. Det ska föreställa att hon kör nu alltså. Det måste vara när de klippte där så var det bara, kan inte fråga mamma och pappa om vi får, vi får köra? Ja. Ja, vi fick inte det. Ja, vad synd. Ja, ja. Man förstår lite det som typ våra föräldrar sa när de såg våra filmer. Typ såhär, man hör ju inte vad ni säger någonsin. Nej, man fattar inte vad som händer. Nej, nej. Men vi var ju där och gjorde det. Vi vet vad som händer. Yeah. Det är bra. Nästan alla de filmerna vi kollat på hittills har verkligen bara känt som att det är några barn som har filmat när de har lekt i trädgården. Typ. Men jag menar, det var ju det våra första filmer var också. Liksom. Ja. Oh, det hemliga labbet här. Hitler kommer in. Du är ullig. Ja, vad gör du? Vilken jävla skurk. Nej! Oh nej! Oj, oj, oj. Oh, vilka stunts! Ska det vara? Nej! Jo, nu följer du med mig. Nej! Jo, det gör du. Nej! Nej! Vilken underbar dag. Ja, vilken underbar dag det är. Den här filmen är fan guld alltså. Ja. Åh nej, Erik sa det otrogen med en blomma. Trodde aldrig jag skulle säga det någonsin. Men... Ja, nej, det var bra alltså. Ja, jo. Tack så mycket för den filmen, Viveka. Mycket bra. Ja. Då är det dags för Erik Nordgrens gymnasiearbete. Som han har velat se den, va? Jag har aldrig sett någon som ser så utklädd ut. Ja, verkligen. Oh, den där polisbilen. Lite tajp på den liksom. Han har väl ingen mustasch innan? Men. Nej, men det är ju morgonrutiner, va? Sätta på fake mustasch. Precis. Men den är helt sned han, du. Oh, det är en sån, du vet, sån knallpistol. Sån 007 som man hade när man var liten. Man hör den skramlar. Ja. Precis som de vi har i våra filmer. Ja, att det där är polisbilen. Det är typ så här, ja. En hela röd stuga mitt ute i ingenstans. Ja, det här är polishuset. Allt han gör det är att buckla in. Ja, ja, såklart, såklart. Ja. Det här är en viktig del av all bra action alltså. Ja, ja. Ja, men det är obligatoriskt att ha en sån. Ja, ja. Kör in i lådan och se. Tycker att musiken är lite för intens för vad som faktiskt händer i bild. Ja, en helt statisk vinkel. Det är lite skit på rutan och kör i 30. Man får liksom tänka sig in hur intens den här scenen är. Så. Det hade varit kul att filma det som att det var skitintens. Så ja. Klippte en statisk bild där man kör förbi i 30. Liksom. Jo, jo, jo. Det var det. Ja, grattis, du fångade skurken. Ja. Lite munk på det. Ja, tack. Det där varje dag efter att de lyckats med botten bara fyra! Shit, dra fram munkarna där jävla! Nordgren The Cop, ja det var den. Det är gymnasieprojektet. Hoppas du fick grymt betyg på den alltså. Då går vi vidare till deras andra film. Ja. En sketch. 100 dagar. Vad tog vägen? Vi åker på Norge. Stark inledning. Helvete. Vilken jävla sladd du fick på bilen plötsligt. Helvete, din orm! Hur ska vi slinga oss ur det här nu? Jag har ett plan. En minut. En minut. Rent guld.
Ja. Tack som fan, Erik. Följ mig på Instagram. Följ honom på Instagram nu, alltså. Ja. Det var alla vi kollade på i det här avsnittet. Det var bara en bråkdel. Ja. Så mycket far, alltså. Mängder. Ja. Men det var många fina här, får man ändå säga. Alltså. Mm. Tack så mycket till alla som skickat in grejer. Och vi kommer att glo på mer i nästa avsnitt. Så missa inte dig. Hej då. Hej då.